men hon har hon är med på något sätt typ. Titta vad vi har på med den stora boven då. De är inte rädda för något. Nej. Ja, det är kul. Ja. Men hon är pigg. Hon rör sig bra för att vara. Hon är 14,5 år i alla fall. Ja. Hon fick vara med på min mans begravning. Det var så fint. Ja, jag hade ju världens bästa präst. Prästens kennel har hon. Hon heter Ulla-Britt Persson. Hon har tre mopsar och hon har två ridgeback. Och jag kände ju henne. Jag har gått i ringträning tillsammans med henne. Och Charlie kände ju också henne. Så att, ja. Vem skulle ni välja av tikarna? Ja, du. Jag vet inte. Nej, de är ju väldigt lika. Och... Ja, de är det. Ja. Har du några favoriter själv? Ja, det är väl Jonna och så är det Jassa och Jippi. Det är tre stycken. Jippi, hon är märkt på höger flank. Och på vänster, hon heter Juvel. Hon ska till Rättvik. Ja, men hon bor i Nacka. Hon har sommarställ. Så hon kommer och hämtar. Du ser, dem ställer ju upp sig rätt fint där. Ja. Vilket tur att vi är där för en dag. Ja, det var det väl. Tack. Igår. Nej, förrgår. Torsdags. Jaha. Ja, det måste ha varit torsdags. Vi vaccinerade valparna. Ja. Och hon skulle fota dem, men det vräkte ner. Och det var ett tur jag hade henne som hjälp. För sex valpar. Ja, sex valpar. De var inte stilla heller. Nej, men jag petade in tre varje bur då. Ja. Efter chipmärkningen då. Katten är kul, han kommer ju att lägga. Jag hade en undulat hemma och gud vad de är. Våra är ju tysta. Vad har vi Indra då? Hon gick in, hon tyckte nog att det var lite mycket här. Indra! Kom! Indra! Det är tråkigt. Hur stor är den svarta Indra? Hur stor är den svarta Indra? Hon gick in, hon kom. Det är Jonna det där. Som hon? Inte, ja. Och det är? Jag måste titta. Ja, det är minstingen. Hon är märkt här bak. Precis som Jason. Det är lilla Jenny. Vi hade ju en förr som var liten för många år sedan. Som alltid var med i kajaken. Till Charles kajak. Jag hade ju en annan som hette Jenny. Och där är han. Han är så snygg. Är det här? Ja, det är Jason. Va? Han är där bakom. Jag kan inte bita i dimma. Jag tror Juvel, hon var märkt vänster. Danke. Gracia, låt dem vara. Hon är 9 år. Hon kommer från Kendrecks Katsi heter hon. Hon är också svensk. Finsk. Ja, hon ska säljas ut nu på Gotland. Hon har inte varit färdig i kroppen. Hon har varit väldigt sen. Hon är det är 3 år nu i höst.
Hon har fått jätte, hon har blivit sån där birvalp och sånt där, men hon har inte varit tillräckligt i kroppen. Hon är det. Ja, det är de andra. Vad du hittar för litet byte. En sten. Åh, oh, gott. Nu ska vi se hur med kaffe. Jag lekar med morsan i alla fall. Ja, det var kul. Hej Gulliver. Gulliver. Hej. Nej, här har de det bra och så får jag inte komma in till. Förut kapporna, nu har jag ingen batteri på, men förut har el ovanför trådarna. Jag kommer inte klättra ut och de kör som dårar här på. Ja, just det. Och det är rakt sträcka. Det är 30 men de kör 100 per sida. Jag är livrädd. Vi missar ju en kraft här som kommer in. Men det var en som vi hade tagit i hand. Det var den där vildungen. Han fick rått i. Var van att äta allting och smet när vi la om taket. Ja, nu ska vi se hur det går med kaffet här. Nej. Ja. Victoria hade en gammal sexdator här. Så sa det. Så frågade hon så här: "Vad vill du ha för det?" Så visste jag att hennes mamma sålde. Så jag sa det: "Jag vill ha en Heat Roach." Ja. Då kom hon med tuben sen. Ja, ja, den är jättebra. Nej, jag har ju allt det där och det så. Och hundarna får och valparna får också aloe vera gel. Mm. Så att i mats, de har ju två matskålar, så i ett mål då så tar jag ett lock i varje. Och de här får ju ett lock i varje, och katten också. Mm. Och katten har ju jättebra mage. Mm. Och den där vildungen som sprang här en månad, och jag trodde någon släppte ut honom och tog in honom på kvällen. Men så skulle jag ju på hunduppställning klockan 5 i morgon. Då sprang han på ängen, så då förstod jag att det var en sån här sommarkatt. Så då började jag mata honom. Och när han kom in här, jag kollade, han var inte chippad och han inte tatuerad. Jag chippade ju själv. Mm. Och vi annonserade och det. Och han hade världens sämsta mage alltså. Det var bara, han hade väl ätit allt möjligt skit. Vad han fick tag i för. Och efter två dagar med ett lock. Perfekta korvar. Ja, alltså det är suveränt. Och jag har ju botat hundar som har haft jättedåliga magar och gått på det här tillstyra foder i två år. Skrikande mag och tappa päls. Efter en vecka med guldung och ABK-tablett. Tyst mage börjar äta. Kom hon upp efter en månad och bodde i Småland. Skulle ha nya dunkar. Titta, jag får tillbaka min valpplan. Den var 7 år alltså. Mm. Titta vilken päls. Else växte ut och tyst i magen. Ja. Så jag menar, de kan ju inte simulera. Vi nej. Kan ju tycka, ah, det är nog bra för min mage. Ja, no, precis. Ja, men. Nej, och jag, en som hade haft borrelia, en hund också, som vägrade gå ut och var skraj för allt. Och efter alla våra behandlingsprojekt. Ja, visst är det fina de har lyckats få ihop. Mm. Och efter en bakning. Ja, det var ju otroligt. Ja. Min sons tjej, de har ädelterrier. Hon är domare också. Hon hade ju parat en hund 5 gånger. En enda valp.
Och ändå var det rätt halvår. En valp och dagen före så gjorde de, innan den skulle födas, så levde den. Dagen efter var den död. Så jag menar, fem gånger. Alla sex. Nej, det fattas en. Det är en som står kvar där uppe. Kom! Där ska jag ta. Kom! Kom ner! Kom! Så, kom ner då. Kom! Kom nu då, är du inte hungrig då? Kom då, så, nu. Det var värst. Så, efterrätt. Nu så. Nu var det slut. Det finns inte ett ko kvar här. Regina! Tyst med dig! Kom ut!